Låt oss be. Evige Gud, du som denna dag lät Jesus bli framburen i templet, låt oss leva förenade med honom så att vi kan komma inför dig med rena hjärtan. Du som är sonen och den heliga ande lever och verkar från evighet till evighet. Amen. Evangeliet på kyndelsemässodagen är hämtad ifrån Lukas evangeliets andra kapitel. När tiden var inne för deras rening enligt Mose lag tog Josef och Maria Jesus till Jerusalem för att bära fram honom inför Herren. Det står nämligen i Herrens lag att varje förstfödd av mankön ska helgas åt Herren, och för att offra två turturduvor eller två unga duvor så som det är föreskrivet i Herrens lag. I Jerusalem fanns en man vid namn Symeon som var rättfärdig och from och som väntade på Israels tröst. Helig ande var över honom, och den helige ande hade uppenbarat för honom att han inte skulle se döden förrän han hade sett Herrens Messias. Ledd av anden gick han till templet, och när föräldrarna kom in med barnet Jesus för att göra med honom som det är sed enligt lagen, tog han honom i famnen och prisade Gud och sade: Herre, nu låter du din tjänare gå hem i frid som du har lovat. Ty mina ögon har skådat frälsningen som du har berett åt alla folk. Ett ljus med uppenbarelse åt hedningarna och härlighet åt ditt folk Israel. Hans far och mor förundrade sig över vad som sades om honom. Och Simon välsignade dem och sa till hans mor Maria: Detta barn ska bli till fall eller upprättelse för många i Israel, och till ett tecken som väcker strid. Ja, också genom din egen själ ska det gå ett svärd, för att mångas innersta tankar ska komma i dagen. Den här söndagen är en av de Maria-söndagar som vi firar i vår kyrka. Men egentligen är det ju inte Maria som står i centrum, utan som alltid Jesus, han som är världens ljus. Maria och Josef bär Jesus till templet. Och där finns en man som har väntat under stora delar av sitt liv på det som Gud har lovat. Och texten beskriver hur han har blivit lovad att få se det med sina egna ögon, det som Gud har förutsagt. Och han är ledd av anden till templet denna dag. Och när han ser Jesus så tar han honom i famnen och så ber han en bön. En bön som har följt kyrkans aftonbön under årtusenden. Herre, nu låter du din tjänare gå hem i frid som du har lovat. Ty mina ögon har skådat frälsningen som du har berett åt alla folk.
ett ljus med uppenbarelse och hedningarna och härlighet åt ditt folk Israel. Just formuleringen, Herre, nu låter du din tjänare gå hem i frid. Det som är nattens bön, det som är den ovissa framtidens bön, att få lägga det fullständigt trygg i Guds händer. Att veta att när jag somnar in idag, i natt eller för sista gången, att mitt liv vilar i Guds händer i frid. En glädje och en trygghet som förändrar vårt sätt att förhålla oss till verkligheten, till framtiden. Ett sätt att lägga av sig den oro och den ångest som kan följa oss. Guds frid som bara en enda kan ge, nämligen Jesus Kristus. För att finna honom så behöver vi hjälp av Guds ande. Det är inte genom egen förmåga och det är inte genom egen ansträngning eller förträfflighet som vi kan nå den friden som världen inte kan ge utan bara Gud. Vi kan den här söndagen som vilken annan dag som helst be Gud att han ska få leda oss fram till källan för frid. Vi kan få be Gud om ett ljus som skingrar det mörker som kastar sin skugga över våra liv, över vår dag och vår natt. Och Gud har själv lovat genom Jesus Kristus att den som söker mig, han skall finna mig. Den som bultar, för honom skall dörren öppnas. Och för den som ber om helig ande så ska Gud ge oss det som vi ber om. Så låt därför den här kyndelsemässodagen, den här aftonen när vi har vår helgmålsbön, få bli en bön om att den helige ande ska få leda oss ända fram till den frid som Jesus har att ge. Skydda oss Herre medan vi vakar, bevara oss då vi sover, så att vi vakar med Kristus och kan vila i trygghet. Skydda oss Herre. Ta så emot Herrens välsignelse. Så må Herren välsigna er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Ja, Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.